Hej hej! Uttal och stavning. Uttal och stavning. J. Ljudet. Ljudet. J. Ja. Jobbar. G plus E. I. Ä. Ö. Ger. Ger. Gift. Gift. Gymnastik. Gymnastik. Gymmet. Gymmet. Gärna. Gärna. Gör. Gör. Göteborg. Göteborg. D. J. Djur. Inte djur. Nej. Djur. G. J. Gjorde. Gjorde. Sj. J. Jul. Jul. L. J. Ljus. Ljus. Ljudet. L. J. Ljudet. På slutet R. G. G efter R och efter L läser vi som J. Arg. Arg. Göteborg. Göteborg. Helg. Helg. J-ljudet. Ljudet. Sk. Tillsammans med E. I. Ä. Ö. Mjuka vokaler. Sked. Sked. Skiner. Skiner. Sjunde. Sjunde. Skära. Skära. Skön. Skön. J. Sjuk. Sjuk. Sjunger. Sjunger. Sjätte. Sjätte. St. J. Också. Stjärna. Stjärna. Ski. Skjorta. Skjorta. Schampo. Schampo. Champinjon.
champinjon. Ti, si. På slutet här. Station. Station. Information. Information. Pensionär. Pensionär. Ljudet. Ljudet. K plus mjuka vokaler. E, I, Ä, Ö. Kemi. Kemi. Kind. Kind. Kyckling. Kyckling. Kär. Kär. Känner. Känner. Köper. Köper. Kör. Kör. J. Kjol. Kjol. J. 20. 20. Ljudet. R plus S. Förstår. Förstår. Ursäkta. Ursäkta. Kurs. Kurs. Märsta. Märsta. S. Hon sätter sig. Hon sätter sig. De gifter sig. De gifter sig. År sedan. Sedan. Sen. År sedan. Månader sedan. Jag kom till Sverige för ett år sedan. Jag kom till Sverige för 2 månader sedan. Sen. Skriver sedan, säger sen. Månader sedan. När ska vi ses? När ska vi ses? Tack för att du har tittat. Repetera. Uttal är mycket viktigt. Stavning är också viktig. Öva, öva, öva. Vi ses i nästa video. Bye bye.